Hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till ett nytt avsnitt av Dagens Spel i samarbete med Snabbare.com. Formen är riktigt god just nu, så att det är med lite självförtroende som jag har tagit sikte på nattens match mellan Los Angeles Kings som gästas av Nashville Predators. Väldigt intressant möte, men innan vi hoppar in på det så vill jag slå ett slag för att ikväll med start 18.00 på twitch.tv/1X2SE så kommer vi sända live och snacka upp en hel del SHL, NHL och diskutera de här tradesen som var. För det var ju trade deadline igår kväll, så några spännande saker som har hänt där, så missa inte det. Gå in på twitch.tv/1X2SE. Och åter till matchen här mellan Los Angeles Kings och Nashville Predators, där Kings fortsatt dras med riktigt mycket skadebekymmer. Victor Arvidsson ser fortfarande ut att missa ett par matcher till, och det är ju minst sagt en viktig gubbe i det offensiva spelet. Men nästan ännu värre tycker jag det är att Drew Doughty och Mike Anderson är borta. Första backparet egentligen, och med dem väck så tappar man otroligt mycket av dels det defensiva spelet tycker jag, men även spelet på blå linje. Och Mike Anderson fortsätter jag propagera för är en av NHLs bäst bevarade hemligheter. Så jag säger inget mer om honom, men det är väldigt tungt när de två är borta. Och speciellt tillsammans med Victor Arvidsson. Dessutom så saknas det ett gäng andra spelare sedan tidigare med Dustin Brown, Matt Roy och så vidare. Så man har skadebekymmer i Los Angeles Kings. Nashville-läget ser det bättre ut. Och det enda som egentligen oroar lite är väl Mattias Ekholm som missade matchen igår mot Anaheim Ducks där man vann 6-3. Men vad gör det när man totalt slaktar allt motstånd just nu i Nashville? Man har Filip Forsberg som är stekhet, löste 5 poäng igår. Och de må förvisso vara back-to-back, men Forsberg, Duchesne och grabbarna, jag tror att de gör jobbet mot Los Angeles Kings. Så jag spelar Nashville Moneyline till 2,05 gånger pengarna hos snabbare.com. Så syns vi förhoppningsvis ikväll med start 18.00 på Twitch. Ta hand om allihopa, så ha det bra.